Vi träffades i en bar 2008. Måns och jag hade fått priser för att våra böcker hade sålt i väldigt många exemplar i Sverige. Så vi möttes väl i någon slags total självgodhet där i den här baren. Sen gick det 5 år. Gjorde det. Och då kom jag på, eller då hade jag bestämt för att skriva Zack, att jag ville göra den här Hercules-serien, att jag ville skriva den ihop med någon annan. Och då dök Marcus namn upp igen, och då kände jag att det var ju meningen med att vi träffades i den här baren. Så jag fick ett telefonsamtal som jag verkligen blev överraskad av och som ledde till det här. Ja, det var min agent som ringde upp Marcus och frågade, har du tid och lust att skriva böcker ihop med Måns Kallentoft? Och det hade du. Ja. Och därifrån gick det, och så började vi skriva Zack tillsammans.